Man, je tombe l'autre. Essayant de faire pas acheter un Bon, là, c'est bien d'avoir du aller. peu. Là, c'est une mourir par brandot, mais une psoute De son femme Seb. C'est bien. Han låter som en smurf. En negersmurf. Hur fan låter de? En negersmurf. I want that nigga right away nu. Men det är ju jag, helvete också. Ge mig en öl! Så ska du se att jag kvicknar till. Ge mig en öl! Så knullar jag vill. Helt vilt, ge mig en öl! Så ska du se att jag skjuter till. Ge mig en öl! Så fjuttar jag en till. Vad fan sjunger jag om? Kan ju Sebbe börja sjunga nu? Mohammed Ali! Jävlar, jag höll på att trilla bak från min datastol. Filip. Hejsan gåsjävel! Filip, robotar, kakor, våfflor. Sebbe på MSN. Du hör inte vad jag säger nu. Sebbe på MSN, hemsidan, porr. Nej du, det där var lågt. Det där var bara för logiskt, nej usch. Okej, jag ska sjunga en väldigt fin i en låt gjord av Try Hard Ninja. Så Try Hard Ninja. Try Hard Ninja, jävla. Hey, this song is made of, not made of me. It's made of my homie. Try Hard Ninja. Filip, du måste bara fan se mitt mitt skrim sen. Du måste bara se mitt amal. Nej du, jag lever. Jag kan sjunga en asbra låt. Filip, Emily vill nog. Vill nog vad? Det är du. Eller vet du vad fan. Ha? Tack för hand. Snedsträck kommunen. Snedsträck kommunen. Tack på förhand, kommunen. Är det jag facetimar med dig sen när jag ska dra? Ja. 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 Ja, vem är det? Va? Nej, inte så. Inte på det viset. Nej. Nej. Jo. Ja. Ja. Alltså, Filip! Ja. Det är falskt. Vad är det? Jag är färdig med mitt skin. Ja. Blå. Kommer du upp igen? Alltså jag stann på det jävla fucked up. Axel, är du kvar? Det är du som gör det fucked up, Filip. Jag tror Axel tog livet av sig. Ja, jag lever. Fuck! Jag menar hej! Fuck. Okej, men jag har rekordat alltså. Yes! Vänta, ge det på mig. Jag får lägga upp bästa YouTube, eller ska jag inte fatta vad det är? Ja, om ni vill. Det kan nog faktiskt vara vår nya, eller första video. Vår första video. Är det? Undrar hur många jävla blocks vi skulle få för alla typ en first. Oh ja, men hej då YouTube.